Allians för kåren är kårpartiet som samlar borgerliga studenter, konservativa och liberala. Vi är ett nätverk som bestående av Alliansens studentförbund. Allians för kåren är partiet för dig som vill diskutera, utvecklas, träffa likasinnade och utbyta tankar. Men framförallt för dig som vill engagera dig för en bättre studentkår som sätter studenterna i fokus. Jag engagerade mig i kårpolitiken för en bättre studiemiljö. Universitetet, det är ju faktiskt studenternas arbetsplats och då måste det finnas en bra studenthälsa men också bra studieplatser så att man kan hänga och plugga på universitetscampus. Jag engagerade mig i kåren för att jag vill ha bättre medlemserbjudanden. Jag vill ha fler studentrabatter och en kårpub där studenter kan samlas. Jag engagerade mig för att förbättra min utbildning. Det behövs bättre förankring i utbildningen mot det kommande arbetslivet. Stockholms universitet måste förbereda sina studenter för framtiden. Delar du våra borgerliga värderingar eller redan är medlem i ett alliansparti? Kontakta oss här på Facebook och gå med idag.